hämta igen då. Mikael Wikstrand, den duktige Morabacken här. Så sätt igång, vifta på händerna hela tiden. Håll igång, tepp, puck, tepp, puck, puck, tepp. Wikstrand får inte igenom. Molin, bra spelat. Och där sitter den, 1-0. Ja, så har han tänkt sig Wikstrand. Wikstrand igen. De riktigt bra där framför kassen. Elias Lindholm som bara passerar förbi Rask. Här kommer bra läge för Mikael Wikstrand. Och det är 2-0. Lindholm kliver in framför målet och visar tydligt skaftet. Klubbar ner i isen hela tiden. Och vad fräckt, och Hertel! Och det var tur det. Att Wikstrand upptäckte faran. Oj, oj, oj. Det är dryg halv minut. Stensel. Mycket lucka. Wikstrand. Wikstrand. Oj, vilken fin passning. Jag tar upp direkt. Wikstrand. Raquel. Får inte igenom det skottet. Nej, det var Elias Lindholm. Wikstrand. Wikstrand igen. Ja, en bra skott av Elias Lindholm. Lurigt. Mikael Wikstrand. Wikstrand. Och här är läget, Elias Lindholm. Så att Sverige vill göra lite för många avgörande passningar. Hässler då för Schweiz och till Lassinantti som vräks om. Löser det utmärkt till Wikstrand. En och en halv minut kvar av andra perioden. Wikstrand. Bra fart. Och han räddar Nyfälle. Mycket bra byte av Sverige. Wikstrand. För Lindholm. Wikstrand. Och på Njenjov. Överbelastning så att säga. Wikstrand. Molin. Tar hjälp av Wikstrand. Lindholm. Kolberg. Rask. Övriga utespelare som är inne för Sverige. Skott kommer rakt på täckande. Liksom vi gör i anfallsspel när man försöker skapa två mot en situation. Wikstrand. Lindholm är spelbar. Får också pucken. Och han räddar det på Njenjov. Polarna. Wikstrand. Kolberg. Wikstrand. Och här kommer det. Viktor Rask 3. Gör det. Sen kommer sista passningen och bara träffa mål. Visst, den tar på en fin, bara träffa mål på. I knät verkligen på Joel Lassinantti. Granlund. Marcus Granlund. Lillebror till Mikael. Pocka. Ville Pocka. Salomäki. Granlund. Och stå upp där. Här är bra jobbat Wikstrand. Och Sandberg. Han slog klubb på sig själv. Wikstrand. Ja, skickligt av Wikstrand. He's knocked away by Kokochev, looking rink wide for Yakupov. Neil Yakupov working on a big square. And he shovels that wide with one hand. Kokochev stapled there by Nilsson. Intended consequences for the Swedes, who could bring a lot of players back next year when the tournament is in Malmö, Sweden. Bam. I can't think of one Russian player that's... Kapustin couldn't get a shot away. Now Yakupov. Batting with Wikstrand. Leads the battle for the puck. Jampay side of the goal. Lindstrom down to that. And Kapustin with a late bop there to fill. Wikstrand now picks his way ahead past the midway point in the third period. Wikstrand works in. Stuff won by Lindholm back at the point. Wikstrand with a shot. Rolls down in front. And Molin couldn't quite get his stick on it. Now Wikstrand works his way ahead. The puck goes back to Wikstrand. Plays it across. Forsberg all set up. Watch where Forsberg goes. He goes off the side wall into the middle of the ice. This is a set play. Now both teams will start a change. Wikstrand looks ahead for Sandberg. Decides to take it himself. In comes Wikstrand with it. Long reach shot. Vasilevsky. Jeff picks it out along with Kozov. Kachev steams to the front of the goal. Written off by Wikstrand. In the round robin. Wikstrand, puck check and set. Our first round National Hockey League draft pick. Jonas Brodin, Oscar Sveffbar. As Bardot goes curling over Wikstrand. Wikstrand for Sandberg. Back to Wikstrand with time along. Wrist shot, that deflected wide.